Har ni tänkt på ananasar, vad goda de är? Ananasar är jävligt goda. Ja, det ska jag fixa en. Visste ni att man plockar ananas ur risfält? Nej. De växer på riskornen. Så riskornen är här och sen är ananasen där. Åh, hänger den liksom i riset? Ja, jo men typ. Alltså de är ju fast liksom, så man får ju dra av riset. Ja, men jag litar på Hampus, en bra källa. Ja, ja, men jag läser på Wikipedia. Ja. Jaha, ja. Men jag tänker att det är sant ändå liksom. Åh, ja. Oj! Nämen. Vad var det? Det är en kommentar. Oh. En kommentar är det. Ska vi se vad det är för någonting. Dubbelfront från balken i taket ner till foampitten. Mm. Från Ebbe. Wow, ja, vilken tur. Vi har ju en torn. Vi har ett torn här. Kolla. Att det råkar vara så. Ja, nej, men vilken, det var ju nice. Det var ju tur. Jaha, vem ska köra? Ska jag köra? Flipskåd. Okej, flipskåden. Vi får väl börja. Från balken. Alltså det är lite läskigt här uppe. Ja, jag fattar det. Det var kul att göra de här serierna med er. Ja. Men det har kommit till sitt slut. Man var lite kaxig där nere. Sen var han satt där. Oh. Dubbel. En. Perfekt ju. Damn. Alltså det var jätteläskigt där uppe, men sen var körde var det ingen fara. Det var gött. Jaha, ska ni köra? Nej, vi har ju glömt introt. Det är veckans trick, grabbar. Avsnitt 23. Vi måste ju köra igång. Fast jag vill köra. Nej men hörni, det är dags för veckans trick igen. Fredag är det helg. Grabba pockorna, lite smörpockor, lite saltade så här. Och sen kan man chokladdoppa dem. Oh, vad nice det blir. Så ska vi köra igång med veckans trick för den här veckan. Nej men är det första gången ni ser den här serien? Grabbar, vad är det som gäller? Kommer ni ihåg reglerna? Man gör trick så står det i kommentarerna. Ja. Exakt, man gör det som ni skriver, eller vi gör det ni skriver, så att ni kommenterar olika grejer ni vill att vi ska testa. Kan vara tricks, kan vara tävlingar, kan vara konstiga kombos, kan vara såhär, ja jag vet inte, lite allt möjligt. Kan vara äta tårta. Ja, det kan ni kommentera. Det är ingen som har kommenterat det. Nej, gör det snälla. Nu har vi kört en av kommentarerna redan här i introt, lite så här. Det var väl läskigt där uppe, det kan jag lova. Men när man väl körde var i luften, då var det ganska lugnt. Men att sitta där uppe och titta ner, så alltså, det var mycket, mycket, mycket högre än vad man trodde. Och förresten, för alla nya, välkomna till kanalen. Nu kör vi. Ska vi se hur det går för Brask nu. Han är där uppe som en liten apperino. Det var jävligt. Det var lägre till taket. Ja, vi var det. Man blir som en liten orangutang där uppe. Jag tror jag bara rullar typ. Jo, men jag rullade bara fram. Ja, det är bara att köra. Ja. Kom igen. Det blir kul. Oh! Det var inte riktigt en dubbel, men vi godkänner det. Vill du testa igen? Nej. Okej. Okay. Naturis, Oscaris. Jag har inte introducerat er än, grabbar, heller. Vi glömmer ju allt. Natur-Oskar är med mig här. Hej, god dagens. Och så har vi Brask. Så det är samma trio som förra veckan. Så att det här kommer bli fett. Jag är taggad. Det kommer bli jättekul. Kom igen. Nej, jag blev svettig här också. Alltså då, det är man är inte kaxig här uppe alltså. Det är så ostabilt med. Där ja, kolla. Där snackar vi muskler. Vilken sprattel med bena. Och i världsmästerskapen av balkhoppning har vi Oskar, Natur-Oskar på gång. Han går sakta men säkert fram till kanten. Han gillar inte den här, han vet inte varför han deltog i den här sporten. Han tänkte att han skulle köra bakåtvolt på studsmatta, men det vart balkhoppning istället. Ingen vet hur det här kom till sig, men... Nu går vi in, zoomar vi in på Oskar. Hur känns det? Det känns dåligt. Åh shit, vad gift det var. Ja. Men det gick bra eller? Ja, det gick. Var det kul? Nej. Nu i efterhand, var det värt det? Nej. Vad gör du, Oskar? Jag hämnas. Vi går vidare till nästa kommentar tycker jag. Och jag väljer. Så nu kör vi lite svåra grejer direkt in i det svåra tänker jag. Jag väljer full halv in eller full in från Rasmus Toftan. Och det kör vi i skumgummigropen för vi är redan här tänker jag. Full. Ja. Så det här är ju trippelvolt. Jag tänker att vi får välja nu. Antingen så kör vi en full halv bara. Eller så kör man full halv in, vilket är en framåtvolt på helskruv. Till en halvskruv, till en bakåtvolt. Full in, då är du full. Full. Är du med? Jag fattar inte riktigt. Är det en trippel? Full? Va? Tack för kommentaren Rasmus, så ska vi köra igång då. Börja hårt här, börja starkt, börja svårt. Vi kanske skadar oss. Och här kommer den. Pang, pang, pang. Oh! Är du redo, Oskar? Nej. Ballet! Oj,
Vilken fjong! Vilken fjong! Det där var det finaste jag sett, Oskar. Det där är instant replay på den där. Oh! Varför fortsatte jag inte? Jag bromsade ju mig. Oj, oj, oj. Nej, nej. Jag kom så långt ut. Nästa gång då sätter jag den faktiskt. Nej, jag kunde ha gjort det. Ja. Ah, klar. Jag orkar inte dra in benen. Shit. Oh. Nästan ungefär, jag vet inte riktigt vad det var. Men det var ett försök i alla fall, det var det. Nu har vi gått ner till valfri trippelvolt här. Nu får man göra valfri trippelvolt här, så det blir en trippus. En, två. Ja då, där ja. En, två, tre. Okej, grabbarna känner sig redan klara med den här. Men jag vill ju i alla fall dra runt den. Full halv in, tänker jag. Så jag ska försöka det, för er. För skåden, för flipskåden. Oh! Det där måste jag ha varit det. På ett ungefär. Ja, på ett ungefär. Oh, den där är jättetung alltså. Men. Brask approved. Den. Är godkänd! Oj, oj. Och nu får Oskar äran att välja kommentar. Brask, hej! Det finns någon kille som heter Natur-Oskar här som har valt den. Är det det? Jag behöver inte ens kolla, jag vet det. Han är Natur-Oskar. Vem är det? Nej, men jag vet ju vad jag själv har skrivit. Jag har skrivit den här bingo. Bingo-flippen igen. Oskar vill ha revansch. Alltså. Jag vet att förra veckan så var det Rapner som kommenterade det här bingo-flippen typ. Mm. När vi körde, jag vet inte om ni har sett det, men då körde vi liksom en tävling på freejumpen. Om ni som har sett det kommer ihåg reglerna. Och kommer ni ihåg vem som vann också? Det var jag. Winner. Nej, jag kom faktiskt sist, så att det här är bra att du kommenterar. Då får vi revansch på Rasmus. Yeah. Nu ska vi plocka ner honom igen. Jag har faktiskt tänkt på det. Jag har legat i sömnen och drömt om den här möjligheten att få ta revanschen på Brask. Jag har drömt om exakt hur jag ska hoppa, vinklar, speed och liksom vindmotstånd och allt. Så om man inte vinner nu. Då är det inte bra, men jag är så självsäker. Jag kommer ta det här easy. Okej, så man har två chanser. Och då ska man göra volter emellan studsmattorna här på freejumpen. Och så ska man liksom träffa så många som möjligt utan att stanna. Och så många man träffar, så många poäng får man. Och Oskar får börja. Okej, men nu kör vi. Ja. Jag måste bara tänka lite. Dum. Oskar, kör nu. Alltså nu. 3, 4, jag har tappat räkningen, jag vet inte hur många det är. Tusen, det går. Oh! Det blev precis samma Jag trodde jag skulle landa där på. Det såg lite så ut faktiskt. Alltså, grejen var ju nu att nu kommer jag ju så här första försöket, fattar du mitt andra försök? Ja, det är sant. Ja. Sant. Det är svängen som är problemet. Nej, ja, men de är faktiskt väldigt svåra. När man svänger emellan studsmattorna är det jättesvårt, alltså rakt fram så här, det är jättelätt. Jag skulle ju kunna köra samma teknik som förra gången och bara få en mer härifrån. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Det där blir ju sjukt bra ändå. Brask steglar upp nu och slår sitt förra rekord. Förra gången kom vi sist, nu ska vi ta etta platsen, tronan. Okej, okay, nu kör vi. Nej, tungt! Hur många var det? Det var en mer än mig, va? Hur många var det? Alltså, alla var så bra hela tiden! 1, 2, 3, 9. Det var ju 10 blir det, för du kom över, du landade på den. Ta ledningen! Och det där hade han tränat på. Såg du det? Uff, vad lätt det var. Nej, men jag tror Oskar är lite nervös här i alla fall. Ja, det är jag. 10 måste du slå, Oskar! Du måste vrida mot vänster sen lite också. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Alltså det var så nära. Shit, det var en skit. Vilket betyder att Oskar hamnar på sista platsen den här gången. Och Brask har en chans att slå min 10 poängare. 1, 2,
går han här och tänker otroligt mycket. Men det spelar ingen roll, för han kommer aldrig slå 10. Jag är så säker på det. Och 1, 2, 3, 4. Åh! Oh! Du ringade dig? Nej, inte, det var lite bara. Brask gjorde lite sig illa, så jag kan ju inte fira för mycket nu. Men jag vann. Jag sa ju att jag skulle ta revanschen här. Så jag tog tronen nu från dig. Jag väljer Crazy Media. Kärlek till natur, Oskar. Ja, kärlek! Yeah! Från El Chanti har Brask valt här nu. Vad har du valt? Vad heter kommentaren? Vad heter den? Kommentaren, vad den heter, det vet jag inte. Men det som står i kommentaren, det är Cody till dubbelkaboom, till dubbelbakvolt, till trippelbakvolt. Och jag tänker, jag kommer inte göra trippeln. Hampus ska försöka på trippeln. Ja, jag ska försöka Cody. Han försöker Cody. Så vi gör liksom ett steg var. Precis, vi kör det vi kan utav, eller så mycket vi kan på. Men jag tänker, det kommer gå skitbra där. Då går vi till HP igen. Let's go! Så Oskar ska göra sin första Cody någonsin här nu förhoppningsvis, så jag tror det kommer gå jättebra det här. Lycka till Oskar! Ja, tack. Då kör vi! Ja då. Enkel. Ah! Ja! Nej, varför kör jag inte? Du hade svarat att du... Varför kör jag? Jag fattade inte vart jag var någonstans. Du var på väg runt, och sen där så bara, nej! Gör inte sådär hörni, släpp aldrig ut som Oskar gjorde här nu. Det är inte bra, det är inte smart. Nu fick ni ett exempel på det, så ska man inte göra. Men du alltså, håller du, kommer du runt? Det är det som är grejen. Jag vet. Skit också. Nu är det lite spärre där. Ska vi köra, jag kör lite så kör du sen igen. Ja, så gör vi. Okej, då bygger vi på kommentaren lite här. Då ska han testa att köra dubben efter dubbelkaboomen där. Lycka till, Brask! Han. Han. Wow! Jag sa ju att skicka den! Det där var skitbra, riktigt grymt ju. Jag gör inte tripparna, så det nej, är inte en chans. Jag får se om jag gör det. Då måste man verkligen landa bra efter dubben. Jag ska bara känna på... Vad heter den? Cody dubbelkaboom dubbelback. Ja. Känns det bra, då testa kanske att klämma en trippel. Ska vi köra direkt eller? Nej, jag kör utan den här. Stäng in den lilla armbotten på dubbelback då. På dubbelbacken? Ja. Men det är så mycket grej. Jag håller på att jag måste släva. Nej. Okej, så ny kommentar här. Har du bestämt dig, Oskar? Vi har kommit fram till att vi ska köra... Ja, det var voltöppning till och med. Okej, voltöppning till handvolt till dubbelskruv på airflow, inte pumpat. Så vi tar den raksträckan där istället. Från vem var det? Från Bodil Best. Från Bodil Best, voltöppning, handvolt och sen en dubbelskruv. Ja, ja, den blir svår. Jag tänker en och en halv skruv kanske kan funka. Vi får satsa på, vi får satsa på det vi... Det här är ju dubbelskruv. Ja, utan volt, ja. Men vi går bort dit då. Nu kör vi, grabbar! Ja! Ja! Oskar börjar. Är du redo? Nej. Han sa ja. Nej! Hey! Det var nära. Jag skulle bara skoja lite. Jag är ju stammigt här. Nej, men alltså. Men det var ett bra försök, Oskar. Nej, det var det inte. Det var ingen studs. Det var inte bra försök. Jag var inte beredd på den dåliga studsen faktiskt. Oh! Dubbelskruv efter den där. Ja, det var en halvskruv eller? Ja, faktiskt. Jag skruvar mer. Ja, men du landade inte på fötterna. Nej, men jag kunde ju halvskruv kunde jag. Halvskruv är ju... Oskars försök två här då. Då kör vi. Och här kommer han. Oh! Det är på skruven. Det var ju ett bättre försök, helt klart. Du har, är det bättre? Nästa sitter jag. Det var tredje gången gilt. Alltså, jag sätter ju inte ens dubbelskruv på den här. En och en halv kan gå. Ja, jag tänker det. Vi försöker med en och en halv efteråt. Sätt om vi en och en halv, då har Hampus approvat, han godkänner det.
Och en och en halv. Ja, det var bra alltså. Oh, okej, det där var ganska nära. Jag tror att den kan sitta nästa gång. Bam. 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 Oh, oh! Du satte den ju faktiskt på fötterna. Det är dammigt här. Oskar har dammat hela parken snart. Det här är skitbra. Jag landade, jag vill ge. Nu vet jag, för den här är ju bättre. Om man kör bort den här, då har man ju massa tid. I am very smart. Skruva! Oh, helskruva i alla fall! Helskruva! Det måste vara den stiligaste hittills! Skruva! Det var ingen mer skruv kan jag inte påstå. Oj! Alltså! Nej! Nej! Nästan alltså, det var bara att jag skruvade när jag stod på mark. Ja, sista halvan blev på marken, men det var snyggt ändå, snyggt. Ja. Åh! Oh! En och en halv skruv. Det är så man gör. En och en halv skruv, ja. En och en halv, ja. Det är det som är möjligt, typ. Ja. Nej, jag skulle nog kunna hinna en dubbla, men det känns konstigt. Jag gillar inte att köra dubbelskruv framåt. Då kör jag hellre två och en halv, och det blir lite svårt. Men, hörni, det var faktiskt allt för den här veckans trick. Vad kul det låter. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul. Var det så att vi inte valde er kommentar den här gången, så är det ju bara att kommentera samma igen. Eller något helt nytt, det väljer ni själva. Och så kan man, ja. Nej, men det var sjukt kul faktiskt. Och ja, får ni inte glömma här. Om ni inte är en prenumerant, då tycker jag att ni ska bli det. Och så tumma uppåt. Neråt om ni tyckte det var tråkigt, självklart. Nej, då får ni göra det. Nej, prenumerera ändå. Ja. Tycker ni det var tråkigt kan ni ju tumma ner, fast prenumerera, liksom så är det ju. Men annars får ni ha det otroligt bra nu, en trevlig helg och äta massa godis och sånt där. Ja, det är påsk snart, fast det är inte där nu. Det är ju. Det, då är det godis. Vänta till påsk. Nej, ät hela tiden. Nej, vänta. Ät hela tiden. Nu säger vi hej då! Peace!